Hejsan, dags för lite geometri. Geometri för grundskolan. Årskurs 7-9. Och vi kommer använda oss av en sån här låda. Är du matematiklärare och ser det här så är det någonting jag varmt rekommenderar att ni skaffar in. Så att eleverna har möjlighet att titta på de här figurerna, känna på de här figurerna, veckla ut de här figurerna. Och då blir det lite lättare att förstå matematiken bakom. För det här rumsliga, det kommer med mognad. Ibland är det svårt att ha det rumsliga begreppet så tidigt. Vad som är bra med den här är att dels så finns det geometriska kroppar i. Och de är tredimensionella. En kropp är någonting inom fysik och matematik som man kan fylla. Så till exempel din kropp kan du fylla med blod. Och de här kan du fylla dem med. Inte blod, men vatten eller luft. Så det är tredimensionella figurer. Solids på engelska. Och de har också begränsningsarea, eller begränsningsyta. Så man kan få ut en begränsningsyta från varje. Och det är väldigt användbart, för ibland kan det vara svårt att se begränsningsarea. Area är tvådimensionellt. Så du har både tvådimensionellt och tredimensionellt i den här lådan. Så låt oss göra en unboxing. Oj! Quick unboxing. Så där ser det ut i lådan. Ja, ni ser. Det är ju en del figurer. Det är lite färgkodning där som vi ska titta på också. Men vi börjar med några begrepp. Och jag tar ut en sån här kropp. Och så tittar vi på vad det här är. Det här är en kant. Det kallas för kant när den är tredimensionell. Och när tre kanter möts här så har vi ett hörn. Det här är hörn. Det här är ett annat hörn. Så den här kroppen har 8 hörn och massa kanter. Den har också någonting som heter sidoytor. Det här är en sidoyta. Den har 6 sidoytor totalt. Sidoytan som är botten där den står kallar man för bottenyta eller stora B. Och det är viktigt att komma ihåg, för oftast när man räknar volym så räknar man oftast ut bottenytan först. Och sen tar man gånger höjden. Och det måste jag också förklara. Vi har en längd. Vi har en bredd. Och vi har en höjd. Den har alltså tre dimensioner. Det är en tredimensionell figur. Det är så rummet omkring oss ser ut. Vi lever i en tredimensionell värld. Skulle jag släppa ner en liten boll här som studsar in och ut. Så kommer den fjärde dimensionen in. För den bollen finns kanske här just nu. Men inte sen. Och då är det tiden. Och det ska vi inte räkna med nu. Utan vi ska bara räkna volymen på de här. Och begränsningsarean. Den här figuren heter kub. Och det som är speciellt med den är att alla sidoytor är lika. Den har 6 stycken sidoytor. Och alla är exakt lika stora. Då får den kallas för kub. Till skillnad från den här, som består av en rektangel här. Det råkar vara en kvadrat där, men det är en rektangel här. Motstående sidor är samma i den här, så den här kvadraten motstående är där. Men den här får inte kallas för kub, för alla sidoytor är inte lika stora. Den kallas för rätblock. Ett klassiskt rätblock är de här gamla mjölkpaketen. Så det här är ett rätblock. Heter rätblock om den står så eller så. Det spelar ingen roll. Det är ett rätblock. Då är frågan, är kuben ett rätblock? Ja, jag hävdar att det här är också rätblock. Den hör till familjen rätblock, men det är ett speciellt rätblock eftersom alla sidoytor är lika. Och därför får den också kallas för kub, eller den ska kallas för kub. Den här däremot får jag inte kalla för kub. Så de här tillhör familjen rätblock. Och det här är kuben, den enda familjemedlemmen som är alla sidor lika. Det är också 90 graders vinklar här. Vilket kan vara bra att känna till, för vi ska titta på en annan figur. Som ser lite annorlunda ut, men den har vissa likheter med de här. Det är lite samma familj där också. Men den här får inte kallas för rätblock. Den kallas för prisma. Och i ett prisma så finns det en månghörning i botten. Och motsvarande månghörning i toppen. Och så går det rakt upp 90 graders vinkel här. Så där är en månghörning. Det här är ett prisma. Det här är också ett prisma. Och det här är ett prisma.
kan också vara en triangel i botten. Den går rakt upp. Har vi en triangel på toppen. Det är också ett prisma. Ibland luras de om man tittar på sådana här, till exempel Toblerone-choklad, om ni känner till dem. Tror ni den? Ja, den har en sån här form. Och då är det några som tror att det här är en pyramid. När den ligger så. Men det är inte en pyramid, utan det är ett prisma. Den har en triangel, en månghörning i botten, månghörning i toppen. Så går det rakt upp så här. Så det här är ett prisma. Vi har med prismer här. Här är också ett prisma. Och sen har vi outsiden som inte kallas för prisma. För att det är en cirkel i botten. Den här heter cylinder. Det är också en väldigt viktig figur. Bra att känna till. Det här är en cylinder. Okej. Hur ska vi nu räkna area på sådana här figurer? Ja, vi tar de som inte är. Vi börjar med grunderna så att säga. Vi kan börja med den här. Och då måste du först räkna ut bottenarean, stora B. Och det är längd gånger bredd. Så om den är 10 cm där gånger 10 cm, då har du 100 kvadratcentimeter som är en yta. Eller kallad stora B. Om den är 1 decimeter här och 1 decimeter där. 1 gånger 1 är 1 och sen decimeter gånger decimeter är decimeter 2. Det blir en yta, kvadratdecimeter. Sen multiplicerar du den här ytan med höjden. Om det är 10 cm här och du har 100 kvadratcentimeter, då blir det 1000 kubikcentimeter. Volym är alltid kubik. Om du har en kvadratdecimeter gånger en decimeter här, då får du en kubikdecimeter, decimeter 3. Så räknar du ut volymen på den där. Låt oss titta på en spetsig kropp och skillnaderna i volym. Färgkodning här beror på att de här två har exakt samma bottenarea. Så stora B är exakt lika stor. Och höjden på de här figurerna är exakt lika stor. Men alla förstår att den här har mindre volym. Det ryms mindre i den här än i kuben. Så då är frågan, hur många sådana här pyramider, det här är en pyramid, en spetsig kropp. Hur många pyramider kan jag fylla min kub med? Låt oss undersöka det innan vi talar om vad svaret är. Så jag tömmer den här. Nu har jag bara min kub. Och jag tömmer min pyramid. Så här. Och ni ser om den står på här att den är exakt samma botten. Och höjden exakt samma. Gissa först innan vi fyller den här med vatten. Vad tror ni? Är den dubbelt så stor? Är den 3 gånger större? Eller 4 gånger större? 1,5 kanske? Okej. Första pyramiden i min kub. Vet inte om det syns så bra. Jo, där. Nu syns det lite bättre. Ja, den räcker inte upp till hälften, va? Så det måste vara minst 2, förmodligen fler sådana här pyramider som går i. Det var 2 och det räcker inte ända upp. Då är frågan, den här lilla biten som är kvar, är det en pyramid? Svar ja. Det här experimentet visar att pyramiden med samma bottenarea och samma höjd som motsvarande rätblock eller kub i det här fallet är en tredjedel så stor volym. Så när du ska räkna ut volymen på den, vi ska tömma den här först. Bort.
Så när du räknar ut volymen av en spetsig kropp så räknar du först ut motsvarande prisma. Om det är en kub eller rätblock eller vad det nu är. Så du har räknat ut bottenarean och så multiplicerar du med höjden. Och sen delar du bara svaret med 3. Det var den. Okej. Är vi kvar i bilden? Nu blir det svart skärm här. Där, jo då. Något som kan vara bra att veta, för det råkar ni ut för också, att ni har figurer som sitter ihop så här, sammansatta figurer. Och det finns ingen formel för det här lilla huset, utan ska man räkna ut volymen på den här så måste man först räkna ut volymen på den och sen addera volymen på pyramiden. Och då får man hela figurens volym. Detsamma gäller om du har en cylinder. Så här. Och motsvarande figur, spetsiga figur här, konen. Den här är alltså 3 gånger så liten volym som den där cylindern, för de har samma bottenarea och samma höjd. Så ska du räkna ut volymen på den här, så räknar du först ut volymen av cylindern och sen volymen av konen och så adderar du de 2. Och den här är alltså 3 gånger så liten som den här. Okej. Låt oss nu titta på det här med begränsningsarea. Hur räknar man ut det? Area är en yta, och det som är så bra med de här satserna då är att man kan plocka ut begränsningsarea. Så jag har min kub här, och om jag vecklar ut den så ser ni att den består av 6 lika stora sidoytor. Och det är kvadrater i det här fallet. Så man räknar ut längd gånger bredd, 1 kvadrat. Och sen multiplicerar man det med 6. Då får man sidoytan på den här. Och det blir ju kvadratcentimeter eftersom det är en yta. Det är inte en volym. Man kan inte fylla den här. Det är en yta. Jag brukar se begränsningsarea som att det är omslagspappret på ett paket. Pyramiden då? Den som vi fyller med. Och då har du ju först en kvadrat i det här fallet i botten. Det behöver inte vara det för att vara en pyramid. Men i det här fallet är det det. Och sen sidoytorna är ju trianglar, så att du kan inte multiplicera någonting med 6 här, utan du måste alltså räkna ut först kvadraten och sen varje triangel. Och triangelns area är ju basen, som du har här nere, basen, gånger höjden. Och höjden är inte det här, utan höjden går vinkelrätt mot upp så här, vinkelrätt mot. Så basen gånger höjden delat på 2, då får du en triangel. Eftersom du har flera trianglar, när du har 2 lika stora trianglar, så behöver du inte dela med 2. Men det är basen gånger höjden delat på 2 som är en triangel, och du har 4 sådana. Och sen adderar du alla dem, och då har du pyramidens begränsningsarea. Viktigt att tänka på då när du har en sammansatt figur är att du måste tänka efter. Vad är det som är omslagspappret på den här? Vad är begränsningsarean? Du kan inte bara göra standard att du tar kuben, ja, den har 6 sidor och så multiplicerar du med 6. För att som du ser här, den här pyramiden som sitter på, den täcker ju upp. Så den här sidan kommer aldrig något omslagspapper på, utan här räknar du då 5 sidoytor. Och med pyramiden så räknar du inte bottenytan, utan bara i just den här figuren, bara trianglans sidoyta, och då får du begränsningsarean av den här figuren. Så man måste tänka efter lite och inte bara göra mekaniskt när man räknar på sammansatta figurer. Men principen är den att det finns inga formler för sådana här sammansatta, utan du måste bryta ner det till former du kan räkna begränsningsarean på, som en kub eller ett rätblock. Okej, vi avslutar den här filmen med några speciella kroppar och deras begränsningsytor. Vi kan titta på den här. Vad heter figuren? Jo, den heter pyramid. Den har en triangulär botten. Och den smalnar av. Motsvarande prisma är det här. Triangel i botten, rakt av. Så den här rymmer en tredjedel av den där. Om alla de här sidorna hade varit lika stor, lika exakt samma trianglar. Nu råkar det faktiskt inte vara det, för den här triangeln är lite högre sidoytorna än bottentriangeln.
Men om, då hade det varit en tetraeder som är en platonsk kropp. Alla sidor är lika, exakt lika ut. Så det här, kuben, är en platonsk kropp. Alla sidor är lika. Det finns bara 5 sådana platonska kroppar. Men det är en annan video, vi ska inte ta det nu. Det jag ville säga med den här var, ja, vi kan titta på begränsningsarean till att börja med. Den är alltså 4 stycken trianglar. Så då räknar man ut arean av triangeln. Och vi kan titta motsvarande prisma. Den består ju av en botten som är en triangel. Och en topp som är en triangel. Och sen är det 3. I det här fallet, eftersom det är 3 sidoytor. Så det blir en stor rektangel, eller så kan man säga det som 3 kvadrater som har samma area. Så då kan man räkna ut arean på prisman. Och delar man med 3 så får man räknar man ut volymen och delar med 3 så får man motsvarande volym på den här. Jag tänkte mig att vi pratar lite om cylindern, för den är så pass viktig. Cylindens volym, det är ju en cirkel, så det här är inte ett prisma, det är inte en månghörning. Det är en cirkel i botten och det är en cirkel på toppen. Och du räknar ut bottenytan stora B genom att räkna cirkelns area. Och den får du genom att ta radien som är strecket från mitten ut. Radien gånger pi. Pi är ungefär 3,14. Eller radien upphöjt till 2 gånger pi. Då får du arean av den här. Och när du har räknat ut stora B så multiplicerar du med höjden. Så du tänker att du lägger de här cirklarna ungefär som CD-skivor staplade på varandra. Och så har du volymen av den här. Vill du då räkna ut motsvarande volym på en kon som har samma bottenarea, samma höjd. Du gör det precis på samma sätt. Du räknar först ut cylindens volym. Och sen delar du med 3, för den här är 3 gånger mindre volym än cylindern. Vi ska titta på begränsningsarean på den här, för den är lite speciell. Jag vill minnas att det var en nationell provuppgift för många, många år sedan när man skulle göra en sån här plåtburk ur en begränsad mängd plåt. Det var en riktigt bra uppgift faktiskt. Och när jag vecklar ut den här så ser ni att den består av 2 cirklar, botten och topp. Och sen har vi en rektangel. Och då var målet att göra en så stor, eller en bestämd volym av den här burken. Det som många har svårt för är att se just rektangens sidor. Arean på cirkeln fixar de flesta. Men rektangeln, hur lång är den här bredden? Och hur lång är den här längden? Och det är väldigt enkelt när man har en sån här figur. För om jag snurrar den runt tillbaka så här så ser ni att längden på den här rektangeln, det är faktiskt cirkelns omkrets. Och det är diametern gånger pi. Så längden på rektangeln här är cirkelns omkrets. Och då räknar man diametern gånger pi, så har man det klart för sig. Bredden här, det är ju motsvarar höjden på den här cylindern. Så när man har bredd och längd som är cirkelns omkrets, då kan man räkna ut rektangeln. Och så får man räkna ut arean av den här, som är radien gånger pi, gånger 2. Då har man 2 sådana. Och då har man all aluminium som behövs för att göra den här burken. Begränsningsarean av burken. Ja, det var väl det jag ville ta upp i den här filmen. Hoppas att det var till någon hjälp, att det inte gick för fort. Som sagt, jobba med sådana här lådor och plocka ut begränsningsarier och titta på dem, rita av dem. Då får man en bättre förståelse av geometrin, som är otroligt kul.